Nu har jag kommit till hallen med maskiner för biogasproduktion. Här finns det både utbud av service och reservdelar och renovering av motorer som vi ser här. Men också riktiga giganter. Här har vi en motor på drygt 900 kilowatt, det vill säga runt 1200 hästar. Från Agrokraft Grasdorf som man har lånat in. Och här finns då en generatordel, eller fel, en luftförsörjningsdel, gasförsörjningsdel och själva motorn. Som är en Otto-motor. Och så har vi generatorn här. Den som gillar stora motorer får inte missa den här liv här. Det är en 20-cylindrig gasmotor på 48 liter och den ger 1070 kilowatt, alltså typ 1400 hästar. Den är ganska imponerande, även om kanske inte detaljerna är så överväldigande stora. Jag har sett större motorer på den här mässan, men den är väldigt kompakt byggd. Hur som helst, 20 cylindrar och 1000 kilowatt, nästan 1100. Inte dåligt.